dags för musik och det händer mycket i kropp och själ, menar Andy P när man lyssnar på musik. Och det gör han tillsammans med Jiri Blaskos. Varsågod, här blir det funk. Some folks are rich and some poor. Some folks are pleased and some bored. Some folks get high, others just cry. No matter who you are, there are ways to get by. Some folks are nice and some rude. Some folks are cool and some rude. Some folks get high, others just die. No matter where you are, there are ways to get by. But I know, whoa, whoa, that everything could change. Faster than speeding bullet or slow like a steam train. Try to remember just where you're coming from. Cause people around you don't give a damn what you've done. Damn what you've done, done. Some folks are beasts and some sheep. Some folks are freaks and some neat. Some folks survive, others they thrive. No matter who you are, there are ways to get by. Some folks are nice and some rude. Some folks are cool. Just die. No matter where you are, there are ways to get by. But I know, whoa, whoa, that everything could change. Faster than speeding bullet or slow like a steam train. Try to remember just where you're coming from. There's people around you don't give a damn what you done. Damn what you done, done. Dun-dun. Det var så skönt att höra det här funkstuket igen. Mm. Varför kommer det sig att det är så få band idag som lirar det? Jag vet inte riktigt. Alltså, det har ju inte varit så populärt de senaste, vad ska man säga. Alltså, på något vis, på 90-talet så var ju soul och funk ganska liksom, poppis i Sverige, trots allt. I och med liksom Lisa Nilsson och Gadd och hela den vågen av det. Mm. Liksom. Och sen så hände det, har det hänt någonting, jag vet inte. Det är liksom andra stilar som har tagit över. Mm. Mer, jag vet inte. Singer-songwriter, totaldominerad. Ja, precis. Och mycket indie-pop. Sådär, liksom. Och men ni kämpar pop. Vi biter oss fast. Bra, det är väldigt, det är väldigt solidariskt, kan man säga. Ett jätteband. Vi måste ju dela bagaget. Ja, singer-songwriter tar ju hela kakan själv. Om de inte har, ja, om de sitter själva, ja, precis. Ja, exakt. Nej, men skämt oss, ett stort gäng. Vi, precis, nu är vi nio. Mm. Och det är ju tyvärr inte liksom, ekonomiskt gångbart att turnera med nio band alla gånger.
Så man får banta ner ibland, kanske hoppa över blås eller sådär. Liksom. Men i sånt här tillfälle vill man vara fulltaliga. Liksom. Mm. Ja, vad roligt. Men du lirar ju också med Nisse Landgren, eller hur? Precis. Ja. Hur hinner du kombinera? Ja, nu är det... För det är ju små turnéer ute i världen, kan man säga. Ja, det är precis. Inga små turnéer. Ja, vi har ju varit ute rätt mycket i år. Liksom. Så det blir sådär... Det fina med att spela med en sån grej som Nisse, förutom att det är grymt att spela med honom, är att i och med att vi spelar så mycket så har man en repertoar som sitter. Liksom, som man varierar lite grann, så man måste inte repa var och varannan dag på det viset. Liksom. Vi jobbar alla i banden som frilansmusiker i olika former, liksom, i olika band och sådär. Ju fler band man är med i, desto mer måste man repa och lära sig ny repertoar och sånt där. Liksom. Så på så vis så blir det, när man är ledig så kan man vara ganska ledig. Liksom. Men hur tajmar ni det om man spelar en massa olika band, att lyckas få ihop det samtidigt? Ja, det måste vara ett pussel, va? Jag kan säga, när vi började spela in skivan förra året så hade vi första tre dagarna i april. Och sen nästa lyckas vi få ihop i oktober. Så då har verkligen kollat i kalendern. Det är lång inspelning. Och då var det ändå bara själva grundkompet. Liksom. Ja. Du, den här plattan. Mm? Jag läser vilka som är med. Måste man ha ett fräckt smeknamn? Liksom? Vi har... Jenny Vavarande, berätta om det här. Andy Färglas, Andy Perry. Mm. Direktör Dion. Direktör Dion, ja. Direktör Dion. Tobias Geisha Gabrielsson. Ja. Petter Professor P. Ja. Anders, det här är ju bra. Anders Dirty Lawrence Hedlund. Ja. Vem är det som vet om det när du absolut. Trycker plattan? Absolut. Den här namnen har funnits med i 10 år. Vi har spelat, alltså grundkärnan i bandet, ja. Vi fyra där. Ja, just det. Har spelat upp i 10 år. Vi började som kompan till K, solartisten K, för länge sedan. Och jag var med och producerade första skivan där, och jag hade den enda gitarren som funkade just då som jag hade var en Dion-gitarr, så jag blev direktör Dion. Anders heter, han heter Lawrence efternamn, och han är jävligt funky liksom, trumspel. Han är tyvärr inte med idag, men Tobias Tagesson är... Så Dirty Lawrence är... Han är dirty liksom. Någonstans. Ja, precis. Och så vidare. Säg någon mer. Det är roligt alltså. Ja, vad härligt. Ja, det ska bli skönt med lite funk den här morgonen. Ja. Det behövs. Det behövs. Mm. Alla musiker där ute får lyssna på era markeringar och så. Det är precis. Det behöver vara ofta... Det är lite prickar här och där. Är det inte det? Ja, det kan vara. Det behöver inte vara, men absolut. Jag försöker... köra snacket liksom. Top to top. Vi får se om det går hem. Det lite töntigt, eller? Tappa lite så. Ja, från USA var soldater var med om skottlossningen.